Mount Everest har jag förberett mig för i 5-6 års tid. Och det är bara att börja. Och sen väntar du in kropp och väder på att vara redo för sista pushen, sista attacken på toppen. Och förhoppningsvis så får du komma hela vägen ner, helskinnad och lycklig och glad och göra det där telefonsamtalet och säga till någon att jag gjorde det.